Diverse Museum är ett projekt som vi fick finansiering för ett år sedan ungefär. Jag håller på ett år. Där vi fick medel från Vinnova för att genomföra en pilotstudie. Och som vi, det är den vi presenterar nu och som vi hoppas kunna ta vidare till ett större projekt. Vi har större ansökningar inne. Det är ett projekt som har flera deltagare. Det är jag och Per som kommer från konstvetenskapen. Och sedan har vi deltagare från speldesign på Gotland som också är Uppsala universitet. Då. Masaki Hayashi som är den som har jobbat mest med spelmotorn här. Och Steven Batchelder som är professor i speldesign. Det material vi tittar på är alltså hängningar av måleri på Stockholms slott när det var Kungligt museum från sent 1700-tal fram till mitten av 1800-talet. Och Margareta Nisse Dahlman som är överintendent på Husgerådskammaren är också med i projektet. Sen har jag tagit upp två andra aktörer där. Astro Design är alltså det där Masaki också arbetar till viss del på de som arbetar med den här spelmotorn och med 8K-upplösning hela vägen från dokumentation till den färdiga motorn och skärmarna. Det kan vi inte se här idag, men det är det vi också förhoppningsvis kan använda den i. Och Tokyo Tech, som jag var och hälsade på förra veckan här, jobbar med gränssnitt. Och vi tänker nu ta det här vidare för att se inte bara hur man kan titta på ett virtuellt museum på skärmen, utan agera i det här virtuella rummet med olika medel. Virtual Museum, det virtuella museet, är något som Masaki Hayashi huvudsakligen då har tagit fram. Ursäkta, det känns som det. Kan du mycket blåsa? Han har gjort en del andra sådana här virtuella museer som inte har någon riktig koppling till en faktisk miljö, utan fantasimiljöer där han har länkat och bilder från vad heter det, Wikimedia Commons och sådana öppna bilddatabaser. Men jag ska också nämna att det är kopplat till vårt nya masterprogram i digital konstvetenskap där vi tänker att studenterna också ska arbeta i de här projekten. Det virtuella museet är ett av de projekten vi länkar till masterprogrammet. Så att under andra året ska studenterna göra projekt i de olika, ett antal olika digitala projekt. Men det specifika miljön här är då Stockholms slott. Där det från början var kungliga konstsamlingar förstås som successivt blev förstatligade. Från början egentligen när Gustav III köpte delar av sin mors konstsamling, Lovisa Ulrika, för statliga medel. Det blev en del av den statliga. Sen öppnade, som ni säkert vet, Kungligt museum då, som heter de första offentliga museerna 1793-94. Och den del vi börjar med att titta på här är det som idag är Bernadottegalleriet. Det är den våning inredd blått här. Och det rum som ligger där, som är ett galleri, och tavelsamlingen fanns ursprungligen i fyran här, Bernadottegalleriet. Förlåt mig. Här är det. Här, 21:an är Bernadottegalleriet mellan två mindre rummen. Och 20, och det här rummet som inte har något nummer, de rummen var där tavelsamlingen ursprungligen fanns. Och det finns hängningsplaner även från de övriga rummen, så det skulle vara möjligt att kunna återskapa hela den här miljön. Idag när man kommer till Stockholms slott och Bernadottegalleriet så ser det ut ungefär så här. Vi har idag de här himmelsblå färgerna som är 10 år gamla ungefär. Det var tidigare var det ganska mörk grå ton. Och sen hänger det då porträtt, ni kan ana här, av Bernadotte-dynastin. Och det här är ju lite grann också ett skäl till varför vi känner oss tvungna att göra den här digitala rekonstruktionen. För att så länge vi har
Bernadotter på tronen, så är det nog svårt att plocka ner de här porträtten och göra ett nytt talgalleri, utan då får vi nöja oss med den digitala konstruktionen. Så ska vi. Jo, men det museum som man skapade 1793-1794, det finns det en del, eller finns ganska mycket dokumentation kring. De mest kända delarna är kanske då skulpturgallerierna, som också finns, det här kallas för det lilla galleriet och det här för det stora galleriet. Där man ställde ut antikskulptur, framförallt sånt som Gustav III hade köpt in i Italien 1783-1784. Det här är målningen från 1794 som är beställd av herr Karl, som är den som då formellt sett är den som grundar eller skapar just den här museumiljön på Stockholms slott. De här rummen har man sedan återskapat på först 1950-talet med det stora galleriet och på 1990-talet som en del av Nationalmuseums 200-årsjubileum på plats, så att säga. De kan man gå och se på, har ni inte gjort det så får ni skynda dit när de öppnar i april, för det här är fascinerande och otroligt häftiga miljöer. Ett problem med då att göra sådana här in situ-rekonstruktioner är att de blir ganska statiska, inte minst när man har varit med skulptur som väger en del och lite bökigt att flytta på. Det här gör ju att det vi ser här, det är ju helt enkelt någon slags rekonstruerad version av 1794-95 års uppställning av skulpturen. Men sådana här miljöer är ju väldigt sällan statiska. Om inte annat så köper man ju nya saker och det tillkommer och folk donerar och grejer var sig. Så 1866, då vet vi att det såg ut så här i samma rum. Och det är ju en helt annan sak. Som inte är mindre intressant. Jag vill kanske inte säga tvärtom, men den är ju... Det här är ju en minst lika intressant och fascinerande utställning som i grunden är samma plus minus, men sen ganska mycket plus då. Att det har kommit in väldigt mycket mer och andra typer av ideal som tillkommit. Och det vi vill kunna göra då, det är ju att visa på den här fler långa tidsserien. Att vi har en olika nedslag i historien. Visat. Då såg det ut så, sen såg det ut så här. Det finns olika historier att berätta här, eller det berättas olika historier och på olika vis. Och för att kunna göra det här så har vi en mängd olika källor. Jag ska inleda lite om källorna, men snart lämna över. De få skriftliga källor som finns som är relevanta för det här är egentligen då, förutom kataloger och sånt, så har vi här ett dokument som talar om hur man ska ställa upp museet från 1793, där regenten, senare kung Karl XIII, ger sin intendent Fredenheim order att han ska hänga de här tavlorna på Östervikon. Han vill att de här ska hängning och omställning efter skolorna, de italienska och flamandska, så alltså holländska på Stockholms slott, samt de svenska och fransyska eller franska på Drottningholm. Och det här säger dels olika saker. Dels så säger det att det är framförallt då holländsk och italiensk som man har hängt på Stockholms slott i de här rummen. Men också det är intressant att man har någon ambition att göra enligt det nya vetenskapliga, åtminstone det historiska sättet där man ska hänga efter skolorna. Alltså så att man har italiensk spår i för sig, nederländsk för sig och ofta en kronologi. Och det här är efter mönster från Wien, när man hängde Belvedere på det viset på 1780-talet och sen spreds det. Så det är en typ av källor vi har. Andra är då ritningar av olika slag. Det här är ritningar av Carl Håleman som utfördes på 1730-talet då för den ursprungliga inredningen av det här rummet. Och då var det inte avsett att vara tavelgalleri, utan det här långa galleriet som man skulle vandra i. Och det vi har är ju de här två ritningarna med
detaljer i, skurna i trä förstås. Man kan också se att det har varit förgyllt på vissa delar. Och även om väggfälten ser annorlunda ut idag, så, och även gjorde det då på sent på 1700-talet och tidigt 1800-tal, så är en del av de här kartuscherna och medaljonger och sånt finns kvar som vi ska återkomma till. Och det skulle också vara möjligt utifrån de här ritningarna att rekonstruera den här fasen. Det har vi inte än så länge gjort. När vi då kommer fram till det material vi ska titta på för att kunna rekonstruera hur målningarna har hängt, så finns det såna här hängningsplaner som är ett väldigt tacksamt källmaterial. Det här är över hela Bernadotte, det som idag kallas Bernadotte-galleriet, så kallas nedre galleriet oftast i den här tiden. Och den vägg vi har fokuserat på först är den här östra kortväggen. Och här står det, som ni ser, Rubens och Rembrandt och andra namn. Och ibland är det bara en siffra, men då hänvisar den till den lista som finns här. Så att, på den här första väggen har vi ganska lätt kunnat identifiera de målningarna som idag finns på Nationalmuseum. Det här är då från en hängningsplan från 1795, och den ligger till grund för det första tidslagret då, som vi valt att rekonstruera. Och den andra är från 1843 cirka, där vi ser en, det här är då inte samma vägg, utan det här är de inre väggarna där vi har en ganska tät hängning. Vad som skiljer dem åt förutom det är att vi ser, här har vi inga indikationer på ramar, men här kan man i vissa fall säkert identifiera de speciella ramar man har använt också. Och sen har vi just det, printar här för skulptur, där det också står vad det har varit för skulpturer. Så det får man ju lägga till, och det är ett spännande arbete att också göra de 3D-skanningarna för att placera in skulpturer i rummet. Det här tidslaget skiljer sig också då från det första, i och med att det inte hade några skulpturer. Sen har vi då hittat en del handlingar i slottsarkivet, som inventarieförteckningar och liknande, där det finns upptaget vilka möbler som fanns i rummet. Och det här är framförallt då bänkar, det är frågan om. Några enskilda konsolbord kan det vara. Men utifrån det så får vi en ganska god bild av vilka möbler det har varit. Och vi hoppas också kunna identifiera exakt vilka möbler det har varit i olika tidsskeden. Det utfördes också då, som jag nämnde i början här, en restaurering av rummet för ett tiotal år sedan. Och här kan vi se en sån här trappa av olika mål, av olika lager av färg. Och de vi har tagit fasta på är då framförallt första, den här blå, ganska relativt mörkt blå, mörkare än den himmelsblå vi ser idag i alla fall i galleriet. Och från det andra tidslaget, den mer olivgröna kanske jag kan säga. Och de här, ja, ni ser dem också här, den, och man har i mikroskop här kan man ana det blå lagret i alla fall är där. Sen finns det ju samtida inredningar. Det här är från divans förmaket på, som också är ett rum i Stockholms slott som man nu håller på att restaurera. Eller rekonstruera kan jag säga, för det är väggfält som man placerar tillbaka på sin ursprungliga miljö. Och där ser vi en liknande, kanske ännu mörkare blå, men genom att titta på inredningar från tiden så hoppas vi kunna identifiera de färgerna. Det finns också en del måleri, den här målningen av Köhler som nu finns på Norrköpings konstmuseum, som visserligen visar ett av gallerierna i det som var från början Stenmuseum. Men där vi har en grön färg som ligger väldigt nära och som förmodligen är den samma som vi hittar i väggfälten i det nedre galleriet. Så det är de källor vi använder oss av när vi försöker rekonstruera det här. Vill du lämna något om nästa? Ja.
Vi har hittills inte laserskannat, utan vi har jobbat lite mer primitivt med fotografier. Här är våra två kollegor, Masaki och Steven, som med risk för liv och läm dokumenterar olika delar här utav vår lilla vägg. Med hjälp av kamera, och de här bilderna läggs sen ovanpå en, liksom, tapetseras kan man säga, över en 3D-modell. Där de olika detaljerna, man kan få väldigt fin upplösning på det. Och utan någon konst så ser den här lilla väggsnutten ut så här. Det är bara den fasta inredningen och då 1790-talets färgsättning. Det ser lite kallt ut, men man får någon slags känsla av rumslighet här i alla fall. Att man kan tänka sig att man kan gå in i det här rummet. Vi ska då förstås addera fönster och sånt på vänstra väggen här på norra sidan. Vilket också gör att man måste mippla med, eller kan mippla med ljus och sådär. För norrljus och förmodligen även i någon slags vaxljusbelysning eller sådär. Och den här går att gå omkring. Vi ska visa upp den sen. Ja, vi ska visa upp den. Ja, vi hoppar lite framåt sen. Och till slut kan man då också hänga upp konstverken på det här viset. Det här var vårt första lilla försök som gav lite intressanta resultat, bara det. Som vi fortfarande inte kan tolka eftersom det är bara den här lilla vägen. Men bara en sån sak som att hänga de här parporträtten om de små, så att de tittar från varandra på det här viset. Det är kanske inte vad jag skulle göra i alla fall, men uppenbart så är det vad Fredheim gjorde 1795. Och det är också sånt som faktiskt är något slags tidigt resultat jämfört med om man bara tittar på de här hängningsplanerna, för det här hade vi ju inte alls. Det kan man helt enkelt inte se om man inte känner till det här väldigt, väldigt väl, det här materialet. Så det var lite roligt. Ett annat problem är då hur det här upplevs med ramar. Så det hade vi inte på förebilden som vi kan såg. Och det kan ju göra ganska stor skillnad. Det här är då samma bild utan ram och med två olika ramar. Där den vänstra ramen är någon slags historiserande 1800-talsram som är tänkt att se ut som en holländsk barockram eller en holländsk 1600-talsram. Medan den högra bilden är nog den, förmodligen den ram som faktiskt satt på det här verket när det hängde i det här rummet. Det är någon slags rokokoram från mitten eller första halvan eller mitten av 1700-talet. Så det här gör ganska stor skillnad hur man upplever det här jämfört med. Så här har de fått någon typ av generiska ramar. Jag tror vi har tre stycken med det här än så länge. De olika verken här. Men det kan ju sägas, för det där är ju ett, på ett sätt ett problem. Att det är väldigt svårt att identifiera vilken ram som sitter på vilken tavla i en viss tid. Vi fick ju en viss indikation här på Röks hängningsplan. Där kan man nästan identifiera ramarna, i alla fall vissa av dem. Men på den tidigare, på 1790-talet, så kan vi inte göra det. Utan vi får då snarare ta det som den typ av ram som har varit aktuell. Och det är heller inte alls säkert att ramarna faktiskt finns kvar. Vad lär vi oss av det här då egentligen? Hörs jag? Så kanske. Ja. Vad lär vi oss av det här egentligen? För det här är ju liksom en metod för oss att försöka komma fram till någonting mer än vi gjort tidigare. Och jämfört med att göra så här, som är en rekonstruktion av Gustav III:s säng i ett av samma rum, det gjorde på 40-talet. Ja, till exempel så kan vi se att det vi inte hade kunnat lära oss om en sån här sak, det är ju hur de här ser ut i förhållande till varandra riktigt. Här går det bara att säga vilken målning som hänger var, men inte riktigt hur de samspelar, eller alls hur de samspelar med varandra. Så det här är ju, på det viset så tror jag vi har en vinnande modell. Allra helst skulle vi vilja göra så här förstås, när vi bygger upp det på riktigt. Men jag tror inte riktigt någon är sådär jättebenägen att finansiera
en sån sak. Eller för att plocka ner dem från de ställen de hänger på idag. Och även om man gör så här och faktiskt då möblerar om bilderna som de har hängt på en plan yta bara så här, så tror jag ändå att man kan få ut mer av den här. När man får rumsligheten och mer känslan av det. Särskilt om vi adderar struktur framför det här som i 1840-tals hängen. Att kunna röra sig i rummet och se hur det påverkar hur man ser saker, vad man ser, vad som hänger bakom skulpturen och så vidare. Det kommer säga glatt här. Det kommer bli väldigt intressant. Ska vi ta och titta på hur långt vi har kommit nu då? Och här kan man då välja upplösning beroende på hur trött dator man har eller så. Det ska ju sägas att nu en viktig idé med det här, framförallt från Masaki och Steven, är ju att det ska vara högupplösta bilder så att man kan röra sig i rummet och sen zooma in och se detaljer. Och det gör ju, det blir ju en större upplevelse och man kan i flera fall se detaljer som man inte kan se med blotta ögat. Det är alla tanken. Och man säkert har tidigare gjort exempel med ukiyo-e som är en träsnitt där man kan zooma in och se pappersfibrer och så. Men det innebär att det blir väldigt tunga bilder och det kräver datorkraft för att röra sig i de här rummen. Och vi tänker oss när vi gör hela galleriet att vi då ska dela in det i sektioner med sömlösa övergångar så att man kan på det sättet röra sig i det. Jag ska bara se här, det är då gjort på Unity som är en spelmotor som man har använt. Och här ser ni tre olika tidslager. Det här sista är en fantasi som Masaki har lagt till. Men vi börjar då med det tidiga från 1795. Ska vi se. Det här ser ju inte alls rätt ut. Det ser väldigt smart ut. Kan det vara att jag ska ändra upplösning alldeles nyss? Upplösning. Just det. Vad ska vi ta som är lämpligast här? Varför gör det inte automatiskt? Här ska vi bli bättre. Så här kan man då röra sig i rummet. Vi ska ha egentligen det här fönstret här, så ljusinsläppet ska komma från vänster sida. Och det är en ambition att också vi kan lägga till den faktorn så att ljusförändringarna ska synas i målningarna. Här, nu bygger det här på de foton som redan finns på Nationalmuseum som numera är tillgängliga att använda för forskning. Och ska vi gå ännu djupare och se, man kan se penseldrag men man skulle kanske kunna önska sig ännu högre upplösning, då måste vi också fotografera dem i riktigt hög upplösning, men det är fullt möjligt. Så det här är i alla fall 1795, så kan man hoppa över då till den senare för 1743. Byter vi färg. Men ni ser att också, det är inte bara färgen utan det är strukturen på väggen. Kan man inte se. Här ser vi en tätare hängning och med lite märkliga uppdelningar där man hänger upp pandanger på det sättet. Så det är sådana här delresultat som vi får. Man blir lite förvånad över hur det här har varit disponerat. Ja, det var. Oj, det var utanför rummet. Jag går tillbaka till den här. Så, det var väl det vi hade tänkt presentera.
något att tillägga. Tack ska ni ha. Frågor? Hur kommer det i slutändan att presenteras? Hur tillgängligt kommer det att vara? Behöver man speciell programvara och såna här saker? Det har vi inte riktigt beslutat. Vi diskuterar det här. Husrumskammaren är anledning av att det finns någon presentation på plats. Antingen, som man ofta ser på museer, en skärm där man kan titta på det här. Vi kan också tänka oss en app där vi har en augmented reality, en Pokémon-variant där man kan se väggarna. Det går ju enkelt att göra. Men vi skulle också gärna se att det här fanns online på något sätt. Idag så är det gjort i den här spelmotorn. Man behöver den programmet för att kunna se på det. Så att, det är någonting vi får fundera över framtiden. Men tillgängligheten är viktig, och framförallt för husgårdskammaren. De vill att det ska bli nå ut det här och se, för att kunna göra slottets historia tillgänglig. Vi har inte gått igenom allt än. Det vi har tittat på har vi kunnat identifiera, men det är möjligt att det är någonting som har förkommit. Vi vet ju, tittar katalogerna på Nationalmuseum, att en del av verken har förkommit. Så det kan vi inte svara på än. Det finns det andra bildarkiv som experimenterar med den här tekniken? Jag tänker på Svesian, finns ju i en version där man kan zooma ut och in. Det är väldigt intressant. Mm. Då ska man önska sätta allt ikonografiskt material som publiceras på nätet skulle vara på den formen. Mm. Och det finns ju massvis av bilder som förmodligen är skannade högupplösta, men som inte är tillgängliga på det här bekväma sättet. Nej. Vet ni om vilka andra som arbetar med det här? Alltså det är klart att det finns liknande projekt. Det finns någon i Göteborg, Skövde till exempel, som har på med något liknande. Men jag tror att det du efterlyser är ganska mycket kanske mer Nationalmuseums katalog som det här är ju kanske inte, för vår del är det kanske inte verken som sådana som är det intressant, utan vårt forskningsintresse är mer hängningen och utställningen. Vad har man berättat, vad har man visat upp, vad har varit viktigt, vad har varit mindre viktigt och så i de här hängningarna. Och verken som sådana finns ju då i Nationalmuseums katalog att ha tillgång till. Kanske inte allt med jättebra bilder, om man ska vara sånt, men det är klart att det här blir ju en typ av tillgängliggörande av själva bilderna också, om vi skulle lägga ut det på nätet till exempel. Jag kanske kan tillägga där, angående högupplösta bilder på nätet, så finns det ju en del i vår digitala plattform Albin som vi använder här på biblioteket, och det finns, jag tror det är 8 målningar ur konstsamlingarna vid universitetet där, och där kan man zooma in och se ganska väl de olika detaljerna. Men det har ju alltid att göra med hur högupplösta bilder man placerar där, hur väl man sen ser det. Men där finns det en teknisk möjlighet att få ut i varje fall. Om man använder den här metoden för att rekonstruera hur rummet såg ut tidigare vad gäller konstupphängning, hur tror ni att det kan påverka moderna museipraktiker, liksom när man ska visa den här typen av konst? För där har man ju ändå, jag tänker att kuratorer som jag på museer tänker, jag vet inte hur de tänker, jag vet inte vilka de är egentligen. Det finns ju museivetare, det finns konstvetare, det finns olika, det måste ju finnas olika sätt att tänka hur man hänger upp. Att man vill få fram det intressantaste från samlingarna kanske, då blir en blandning av allt från alla tider och så vidare. Men just en sån här sak skulle ju, det gör det ju väldigt tydligt, ungefär som att ni påpekar att de tittar bort från varandra till exempel. Det är ju kanske inget man skulle tänka på. Men plötsligt kan man se sånt, och det kanske också liksom ändrar den permanenta utställningen som helhet när man visar det för, ja, det blir ett arbetssätt helt enkelt, för även att de tänker på det
fysiska rummet. Vad tänker ni om det? Jag kan säga något kanske. Det har ju förstås gjorts historiska hängningar. Man har, du visade, det finns en bild där på när man, ja, när man gjorde en hängning av just en från Nedre galleriet, en del av den. Men jag kan, ja, det är klart att om vi kan visa det här och att man kan hoppas att det i förlängningen skulle innebära att i museer med äldre konst att man också förstår vinsten av att göra en sån här hängning. För det blir, som vi förhoppningsvis visar, att när man bara ser en hängningsplan med namn så blir det lite abstrakt och så. Men när man verkligen ser målningarna så säger det mycket mer. Det var kanske inte svårt att prova. Jo, det var det. Ja. Det är väl en förhoppning att det kan leda till någonting mer i den vägen också. Jag har egentligen samma fråga som tidigare. När kommer man att se det här? När kommer man att få leka med det själv? Du får gå kursen. Ja, det beror ju, vi har ju en väldigt luddig tidsplan. Givet att vi inte har någon finansiering. Men som sagt, vi har en väldigt luddig tidsplan då eftersom vi inte har någon finansiering. Vi hoppas på besked och positiva besked väldigt snart. Men annars får vi se. Men vi kommer väl jobba på det här och söka vidare och se hur långt vi kan ta det. Men i de ansökningar vi har så är det väl en treårsplan ungefär. ungefär det tidsspannet för att kunna göra hela arbetet. Ja, jag tänkte fråga om det här nya masterprogrammet som ni har. Hur hänger det ihop med dels masterutbildningen i museer och kulturvetenskap som rimligen har ut upp lite liknande saker någonstans? Och också med typ bibliotekets arbete med digital manuala. Liksom. Jag tänker, hur samverkar man över universitetet helt enkelt? Eller är det liksom ett stand-alone projekt? Programmet är uppbyggt så att det har ett par kurser som är specifikt inriktat på digital konstvetenskap. Där det första året är en orientering där man försöker skapa sig en blick av fältet och fundera på och definiera vad digital konstvetenskap kan vara för någonting. Och då tittar vi på väldigt många olika saker. Också allmän databaser, både från universitetet och i Sverige och internationellt förstås, försöker inventera fältet. Och det andra året så är det tanken att det ges första gången nu i höst, så att det andra året har inte börjat än för någon. Men då hoppas vi att studenterna ska välja projekt där de kan koppla det till projekt som detta. Och vi tänker också att vi har en delkurs som där man ska göra ett delprojekt, ska vi säga, en del av det, eller använda spelmotor eller någonting annat för att presentera konstvetenskap. Så att vi är också väldigt öppna för att koppla andra projekt till utbildningen. Man kan väl också säga att det är väl först nu ungefär som man kan börja se någon samordning från universitetets sida, alltså från fakulteten. Och det här seminarieserien har funnits i ett år, halvår? Ja, sen början av 2016. Ja, okej. Två. Men det börjar väl röra på sig lite mer nu med någon slags samordning och fundera på vad man kan göra över histfil och kanske också språk. Fakultet. Och det kommer tillsättas en koordinator här, tror jag, på sånt. Jag kan väl bara instämma där. När det gäller den här seminarieserien så är det ju just det den är till för. Att föra ihop många olika aktörer inom det här området. På ett ställe som är allas. Okej, inga mer frågor. Då får vi tacka er återigen. Tack. Och jag kan väl passa på att påminna när ni ändå är här då att vi har två ytterligare evenemang inom Forum för digital humaniora just den här veckan. Det är på onsdag eftermiddag och torsdag eftermiddag samma tid.
Då kommer Peter Leonard hit från Yale University Library, Digital Humanities Lab, och berättar om den verksamhet de